hej på er. Nu tänkte jag med försök nummer 2 här i Djurforsen. Jag var här för ett par, tre veckor sedan. Det såg inte så bra ut just då. Det var väldigt mycket is efter kanterna. Men nu är det bättre. Nu har isen släppt och jag ska göra ett nytt försök. Vi ser om jag kan fånga en harr eller två. Se hur det går. Ja, jag har tagit mig ner till vattnet och det regnar en del. Men det finns inga dåliga kläder. Eller vad säger ni? Jag tyckte jag var ganska smart. Får vi se hur det går nu då. Ska jag börja fiska lite grann. Oh, den här svajar är rätt bra, den där stenen. Ja, det börjar bli dags för lite kaffe. Det börjar bli lite kallt i regnet. Som sagt, en harr har jag fått än så länge. Fick tyvärr inte med den på film. Men vi försöker fånga en till efter kaffet. Tju! Kaffe. Kaffetåren, den är bra. Regnigt väder. Fy fan. Ja, jag fick precis en harr som jag inte fick med på film. Det var en fin harr. Får se om jag kan lura en till här då.
Titta vilken fin här. Inte så dum den här. Den har folk att det var ganska snabbt. Så. Där nere simmar han nu. Tog på den här. Ni kan kolla min video när jag binder den här. Vad är det för nymf? Jag vet fortfarande inte vad det är. Men den fungerar. Tjo! Glöm inte att gilla och prenumerera och dela gärna med era vänner. Hej då!